Här så har jag en fotboll som skjuts iväg och bollbanan beskrivs av det här. Och i A så ska jag tala om hur långt från utslagspunkten slår bollen ner. Och när bollen slår ner så är höjden lika med 0. Så jag sätter den här funktionen lika med 0 så får jag en ekvation 0,75x minus 0,020x kvadrat. Lika med 0. Jag ser att jag kan bryta ut ett x från båda termer så jag får x parentes 0,75 minus 0,020x slutparentes lika med 0. Och när är då det här 0? För vilka x-värden blir det här 0? Ja, när x är lika med 0 så blir det 0. Den här, om den är 0 så är det en faktor där multiplicerat med den här parentesen och då spelar det ingen roll vad parentesen blir. Det blir ändå 0 som produkt. Annars har jag att parentesen ska vara 0. Alltså jag undersöker när 0,75 minus 0,020x är lika med 0. Alltså 0,75 är lika med 0,020x. Och så delar jag med 0,02x på båda sidor och då får jag att x är lika med 37, ska det vara, 0,5 meter. Så det där är mitt andra x-värde och det där är mitt första x-värde. Så det är där det beskriver ju tillslagspunkten, där bollen vid marknivån. Och 37,5 meter längre fram så slår bollen ner i marken igen. Så svar. Då tittar vi på frågan igen. Hur långt från insparkspunkten slår bollen ner? Jo, svar. Efter 37,5 meter slår bollen ner. Sådär. Och så tittar vi på B-uppgiften. Sådär. Och i B, då är frågan hur högt når bollen? Ja, jag har ju en symmetrilinje det här. Så jag skriver symmetri. Eftersom att det här är då en andra grads funktion så är den symmetrisk. Och vet jag då ett y-värde och jag vet vid vilka två punkter jag får det här y-värdet så har jag att mitt emellan de här två punkterna, eller mitt mellan de här två x-värdena, där har jag min symmetrilinje. Så jag tar 37,5, lägger ihop de här två alltså, och så sen delar jag med 2. Så får jag 18,75 meter. Så den högsta höjden, den har jag efter 18,75 meter. Så x är lika med 18,75 där. Så det jag gör då är att jag sätter in 18,75 istället för x här och beräknar höjden. 18,75 är lika med 0,75 gånger 18,75 minus 0,020 gånger 18,75 i kvadrat. Lika med, och beräknar jag det här då så får jag det till 7,03 meter. Så det är den högsta höjden. Så svar, bollen når 7 meter upp i luften. Så, och då har vi gjort B. Då ska vi göra C-uppgiften. Hur kan vi i funktionen se att insparken sker från marken? Ja, när x är lika med 0, alltså när bollen slås till. Det vill säga när bollen slås till är y. Det vill säga höjden som bollen har. Y av 0 lika med 0. Sådär. Så höjden som bollen har är lika med 0. Alltså måste den vara placerad från marken.